Ja, det är dags för Davis Cup-match igen och bakom den här skylten så döljer sig Sveriges förbundskapten Fidde Rosengren som har tagit ut laget mot Danmark i Helsingborg här om en dryg vecka. Fidde? Tjena! Fem spelare har du bestämt dig för att ta med till Helsingborg och det blir... Det blir den här gången Lindstedt, Brunström, Max Eriksson, Patrik Rosenholm och Elias Ymer. De fem har jag valt den här gången att ta med mig till Helsingborg. Och hur har du tänkt? Ja, herregud. Det tar lång tid att listera. Man ligger sömlös faktiskt. Jag skulle vilja ha tagit med så många spelare om man tänker känslomässigt. Många spelare som jag har rest med under året och som jag tycker har utvecklats och gör det bättre och bättre i det dagliga jobbet. Men jag måste ju ta ut några stycken och det är klart att jag funderar fram och tillbaka. Liksom, jag måste tänka på vissa saker. Det är inte alltid den som kanske spelar bäst ett sätt som jag tar med. Utan jag måste se till att åka med. Alltså fysiskt 10 set på 3 dagar när man spelar singel. Nu blir det också en helt annorlunda match mot danskarna. En helt annan mental match. Jag måste tänka väldigt mycket på vem som pallar det här att vi... kanske är lite favorit, att hela tennis-Sverige kräver att vi ska vinna. Innan har vi spelat 2 stycken ganska enkla Davis Cup-matcher på det viset att vi har varit totalt underdogs. Och varje setvinst, varje individuell matchvinst har varit enormt positivt för svensk tennis. Nu kommer vi in i en helt annan match där grabbarna måste vara så på det klara med att de är favoriter och att kanske hela tennisvärlden kräver att vi ska vinna på något sätt. Och det blir en ny match och det ska bli jäkligt spännande måste jag säga. Du har ju följt spelarna, många av dem, under hela året. Men hur mycket har de senaste veckornas Rising Star Tour-resultat och kvalet i Stockholm Open också betytt? Klart att det betyder en del, men jag ser på helheten överhuvudtaget. Jag har lärt känna de här killarna nu under så lång tid och sett dem agera och naturligtvis är det up and downs under då, va? Men det viktigaste har ju varit de här 10 månaderna som jag sagt från början, det är att få det till att likna, att alla ska likna en yrkesman, så man blir oerhört varm i hjärtat när man kommer till gymmet här i Kungliga idag på morgonen och ser alla killar jobbar på sitt, de ska ut på olika träningar och de kör, va? Då tycker man att då har vi lyckats lite, då är vi en bit på väg. Sen ska vi veta att vi är långt ifrån världseliten såklart, men den här gruppen tror jag kan bli enormt viktig för svensk tennis om ett år, om 2 år, för att man vill ju att de yngre ska haka på det här, den här kulturen liksom, att vi måste jobba. Vi kan inte jobba mindre än en som ligger 200 och är 22-23 år, utan vi måste jobba dubbelt så hårt som dem. Och så då har jag lärt känna de här grabbarna. Så det är klart att allting spelar, har jag haft med i liksom när jag har tagit ut det här gänget. Och sen ska det bli väldigt spännande att naturligtvis se vad Elias vill med veckan. Jag har 3 singelspelare där jag inte har tagit ut vilka som ska spela än, utan det får faktiskt träningarna att avgöra. Jag gillar den konkurrensen. Det är ju ingen, det är ju liksom inte, det är väl Mackan som har visat att han ska spela såklart, men sen har jag egentligen rätt många att välja på alltså, som är ungefär spelmässigt lika bra, men jag måste ta ut en till minst, så att de får kriga om det, Patrik och Elias och även Marcus faktiskt, för jag menar det kan hända saker ner i Helsingborg och även här. Vi har ju några dagar här i Stockholm först och det är ju, alltså det är ju enormt viktigt för oss de här tävlingarna, att vi får komma hit och en sån som Marcus, ja då allihopa egentligen som får träna med världsspelare varje dag. Vi lär ju oss enormt mycket. De stannar kvar och tittar när nästa kommer efter träningen, hur de tränar, och de ligger hemma på hotellrummet och tänker och tittar. De kommer alltid med kommentarer på morgonen, vilken spelare de har sett och hur de spelar och hur de värmer upp och så vidare. Alltså det här är ju alltså Båstad, Stockholm, enormt viktigt för oss faktiskt. Sen ska vi ut i vår vardag och future och lite challenge och så här, men det här är jätteviktigt. Så vi är så tacksamma.
Vi har Isak i dubbel, vi har Marcus som förtjänar sig ett WC, vann ett WC i huvudtävlingen. Vi har Milo som har kvalat in, vi har Rosenholm och Arvidsson som har gjort bra ifrån sig i kvalet. Jag har säkert glömt någon, Elias också liksom. Så att, alltså, vi närmar oss lite, men vid 17 är svensk tennis långt ifrån fortfarande. Så det är otroligt mycket hårt arbete som vi ska ta fram här under de närmaste åren.